Tack så mycket. Och som vi precis har hört så bedöms terrorhotet mot Sverige nu vara högt, en 4 på en 5-gradig skala. Och det är lätt att bli orolig om man läser om det här eller hör det här naturligtvis. Jag förstår det, men jag vill betona att vi i svensk polis, vi är väl rustade för det här läget. När det gäller koranbränningar så har vi den lagstiftning vi har. Och det är inte regeringens uppgift att recensera den, utan vi har den vi har. Gunnar Strömmer har tidigare beskrivit att vi analyserar ordningslagen för närvarande och ser om det finns skäl att göra förändringar i den. Men det är ett traditionellt lagstiftningsarbete. Säkerhetspolisens främsta uppgift är att hela tiden ligga steget före, och syftet med beslutet om att höja hotnivån till 4 högt hot är just att samhället ska anpassa sin verksamhet för att på så sätt minska risken för att något ska inträffa. En avsikt med att sprida hat och hot, det är ju just att skapa rädsla och trygghet. Och därför är uppmaningen, precis som statsministern säger, att vi ska leva som vanligt.